Hej! I den här videon så lär du dig de viktigaste svenska meningarna för nybörjare. Det är enkla meningar för vardagen. Du kan använda dem när du handlar, på jobbet eller i ett samtal. Jag säger varje mening 2 gånger så att du kan prata med. Tala högt och upprepa allt direkt. Undertexterna hjälper dig att förstå, så får du en bra känsla för språket. Förresten, jag har skrivit min första bok. Den handlar om mina upplevelser i Sverige. Boken passar perfekt för nybörjare och första samtal. Länken finns i kommentarerna. Är du redo? Jag heter Marcus. Jag heter Marcus. Jag talar svenska. Jag talar svenska. Jag lär mig svenska varje dag. Jag lär mig svenska varje dag. Jag är nybörjare. Jag är nybörjare. Idag är det måndag. Idag är det måndag. Imorgon är det tisdag. Imorgon är det tisdag. Igår var det söndag. Igår var det söndag. Klockan är 8 nu. Klockan är 8 nu. På morgonen dricker jag kaffe. På morgonen dricker jag kaffe. På kvällen dricker jag te. På kvällen dricker jag te. Idag är det kallt. Idag är det kallt. Imorgon blir det varmt. Imorgon blir det varmt. Idag regnar det. Idag regnar det. Imorgon skiner solen. Imorgon skiner solen. Huset är stort. Huset är stort. Lägenheten är liten. Lägenheten är liten. Bilen är dyr. Bilen är dyr. Cykeln är billig. Cykeln är billig. Tåget är snabbt. Tåget är snabbt. Bussen är långsam. Bussen är långsam. Maten är god. Maten är god. Kaffet är dåligt. Kaffet är dåligt. Jag går upp klockan 7. Jag går upp klockan 7. Jag går till jobbet. Jag går till jobbet. Klockan 12 tar jag paus. Klockan 12 tar jag paus. Jag äter en smörgås. Jag äter en smörgås.
Jag är törstig. Jag är törstig. Jag dricker ett glas vatten. Jag dricker ett glas vatten. Efter jobbet går jag och handlar. Efter jobbet går jag och handlar. Stormarknaden är öppen. Stormarknaden är öppen. Det kostar 5 kronor. Det kostar 5 kronor. Var är toaletten? Var är toaletten? Gå rakt fram. Gå rakt fram. Gå sedan till vänster. Gå sedan till vänster. Eller gå till höger. Eller gå till höger. Ursäkta, jag har en fråga. Ursäkta, jag har en fråga. Jag förstår inte ordet. Jag förstår inte ordet. Vänligen upprepa det. Vänligen upprepa det. Nu är allt klart. Nu är allt klart. Tack så mycket för hjälpen. Tack så mycket för hjälpen. Nu är jag hemma. Nu är jag hemma. Jag är lite trött. Jag är lite trött. Jag sitter i soffan. Jag sitter i soffan. Jag tittar på TV. Jag tittar på TV. Jag läser en bok. Jag läser en bok. Jag lyssnar på musik. Jag lyssnar på musik. Jag lagar middag. Jag lagar middag. Maten är fortfarande varm. Maten är fortfarande varm. Jag är väldigt hungrig. Jag är väldigt hungrig. Maten är god. Maten är god. Det är redan sent. Det är redan sent. Jag går och lägger mig. Jag går och lägger mig. Imorgon är en ny dag. Imorgon är en ny dag. Imorgon går jag upp tidigt. Imorgon går jag upp tidigt. Idag hade jag mycket stress. Idag hade jag mycket stress. Imorgon är jag ledig. Imorgon är jag ledig. På helgen kopplar jag av.
På helgen kopplar jag av. Himlen är blå. Himlen är blå. Molnen är grå. Molnen är grå. Rummet är ljust. Rummet är ljust. Hallen är mörk. Hallen är mörk. Musiken är hög. Musiken är hög. Rummet är tyst. Rummet är tyst. Fönstret är öppet. Fönstret är öppet. Dörren är stängd. Dörren är stängd. Bussen är full. Bussen är full. Tåget är tomt. Tåget är tomt. Parken är nära. Parken är nära. Havet är långt borta. Havet är långt borta. Huset är gammalt. Huset är gammalt. Bilen är ny. Bilen är ny. Hunden är stor. Hunden är stor. Katten är liten. Katten är liten. Cykeln är snabb. Cykeln är snabb. Snigeln är långsam. Snigeln är långsam. Jag åker buss. Jag åker buss. Jag tar tunnelbanan. Jag tar tunnelbanan. Jag köper en biljett. Jag köper en biljett. Tågstationen är stor. Tågstationen är stor. Jag är på flygplatsen. Jag är på flygplatsen. Jag gör en resa. Jag gör en resa. Jag har ett rum på hotellet. Jag har ett rum på hotellet. Jag får en nyckel. Jag får en nyckel. Jag beställer mat. Jag beställer mat. Jag beställer vatten. Jag beställer vatten. Jag betalar notan. Jag betalar notan. Butiken är öppen. Butiken är öppen. Butiken är stängd. Affären är stängd.
Jag går till läkaren. Jag går till läkaren. Jag köper medicin på apoteket. Jag köper medicin på apoteket. Jag ringer polisen. Jag ringer polisen. Mycket bra jobbat. Du har nu sagt många viktiga meningar för nybörjare. Det är grundläggande meningar för vardagen. Upprepa dem ofta och prata högt. Så blir du säkrare när du talar. Öva varje dag några minuter. Små steg gör stor skillnad. Om du gillade videon, ge mig en like och skriv en kommentar. Skriv vilka meningar som är viktigast för dig. Prenumerera på kanalen och öva vidare med mig. Vi ses i nästa video.